Jag pratar gärna jobb, att vi har ökat sysselsättningen med 350 000 jobb att vi har den högsta sysselsättningsgraden i EU sysselsättningsgraden tillsammans med Tyskland. Skulle vi ha en sysselsättningsgrad som EU-snittet skulle vi ha 450 000 färre i arbete. Jag talar gärna om att vi röstar upp försvaret. Jag talar gärna om att vi röstar upp polisen. Och rättsväsendet. Jag talar gärna om att vi bygger betydligt fler bostäder. Jag talar gärna om att pensionerna ökar och pensionärernas inkomst har ökat med någonstans 2000 2 000 kronor i månad i genomsnitt. Jag talar gärna om att vi har tagit bort den orättvisa beskattningen av pensionärer. Jag talar gärna om att vi har 100 000 fler människor anställda i svensk välfärd. Jag talar gärna om att vi har ett rekordstort tillskott till sjukvården, till äldreomsorgen till skolan. Jag fortsätter gärna att prata politik.